got that smile that only heaven can make. I pray to God every day that you keep that smile, yeah. 'Cause you are my dream. There's not a thing I won't do. I'd give my life up for you, 'cause you are my dream. And baby, everything that I have is yours. You will never go cold or hungry. I'll be there when you're insecure. Let you know that you're always healthy, girl. 'Cause you are, yeah, you are the only thing that I got. Sebastian och Brahe, next to you. Varsågod, Anders. Ja, det är ju faktiskt någon slags fröjd att få höra er vara på scen. Jag tänkte så här, när jag såg det på pappret, tänkte jag så här, det här måste bli hur bra som helst. Och det är det individuellt sett, men jag hade hoppats någonstans, eftersom ni är så kompetenta sångare, att ni kunde gått in lite i stämmer med varandra. Och inte bara en gång, ni gick bara upp i oktaver där på slutet. Så det var lite det hade jag önskat lite grann. Men ni är två riktigt bra sångare, det måste jag säga. Nej. I kväll eller nej? Ja. Brahe, Sebastian, jag tror att er intention var bra, men leveransen blev svag. Det ni sa, att så här, ni vill visa att ni är två polare som sjunger den här låten ut till respektive person ni tänker på. Det gick ju inte fram här. Framträdandet är liksom obekvämt och stelt rakt igenom. Och det är någonting som ni verkligen, det är ju det här går ut på när ni ska sjunga en duett. Då ska ju samspelet in. Det här handlade om blickar, ta kameran och verkligen få igång publiken. Och det fick ni inte. Jag skulle vilja säga så här. Om jag ska fortsätta med piska innan jag går in på godsakerna. Så är det så här att Sebastian, Brahe, Sebastian skulle kunna ha lyft dig. Det känns lite grann som att Sebastian är tvungen att puttra lite på mindre än de cylindrarna har för att möta upp dig. Och det gör han för att han älskar dig och tycker du är en fantastisk kille. Brahe, när du gick in i början här, då var det inte bra alltså. Men sen hände någonting jättetrevligt och det var falsetten. Den var jättefin. Sebastian, du är fantastisk, du är underbar, du är solidarisk och du har en... Helt, alltså din röst bara ta mig till en annan planet. Oj.